Hattbära Gisladottir, match på söndag. Hur känns det inför matchen? Ja, det känns bra. Jag tror att alltså, vi måste vinna den här matchen. Ta en hemmaseger. Vi har förlorat 3 matcher idag som är inte bra. Så vi siktar på 3 poäng. Det har varit en del tuffa matcher mot topplag. Och av någon anledning så har vi alltid haft svårt med Kvarnsveden, Djurgården. Men... Så man kan väl hoppas att vi kan komma mer framåt i den här matchen? Jo, alltså jag tror att den här matchen kommer att vara ganska tuff. Det är bra, 2 bra lag som alltså verkligen måste ta de här 3 poängen. Så ja, man vet inte hur det blir, men vi hoppas självklart att vi tar 3 poäng. Ja, du är ny här i Djurgården i år. Kommer från isländska ligan. Varför hamnade du i Djurgården? Det var Gukka som lurade mig hit. Nej, men alltså, vi har ju ett viktigt år med landslaget, spela EM. Och jag tycker att alltså, det är ett högt nivå här. Det är lite bättre än hemma på Island, så det funkar bra för mig. Ja, du är jag skulle beskriva dig som en offensiv vänsterback med bra fot. Hur beskriver du dig själv? Jo, alltså, det är ganska bra vad du säger, men jag gillar att gå fram. Lite framta, slå lite inlägg och ja, ganska snabbt så gå upp och ner planen. Ja, och du har ju väldigt hårda inlägg när du klämmer dit. Är det något som du har varit mycket på? Ja, så jag har spelat vänsterkant mitt hela liv, så jag har slått många inlägg. Så, ja, men det är min spetskvalitet. Ja. Vad känner man egentligen till om Djurgården när man kommer från Island? Alltså, jag har haft kompisar som har spelat i Djurgården, så Gukka har varit här ganska länge. Och sen var det några isländska kompisar som har spelat här, så... Och jag mötte dem när jag spelade med Piteå, så... Ja, det är en alltså, jättefin klubb och jag är jätteimponerad av allt det här. Ja, vad härligt. Får lycka till på söndag så syns vi på stadion. Ja, vi ses där.